Ja du Stefan, nu har jag en bössa som jag vill sälja på auktionen. Hur gör jag då? Det första vi måste veta det är vad är det för vapen, vad är det för skick, vad är det för kvalitet. Och det kräver ju då att ett att vi måste ha vapnet här, eller om det inte går att det är ute på från landet, skicka en bild. Men vi ponerar att vapnet är här i butiken, att du kommer in med det, eller objektet. Då har vi ju mycket lättare att kunna se och bedöma och framförallt prissätta objektet. Ja, det är ju jättemånga objekt på en sån här auktion, men det betyder ju inte att ni tar emot vilka jordfynd som helst. Vad har vi för kvalitetskrav vad det gäller våra objekt? Våra kvalitetskrav är att objekterna måste ha ett värde på cirka 1 000-2 000 kronor. Och då när jag lämnat in mitt vapen för försäljning, då lämnar jag väl in licensen också? Du har din licens med. Så alla uppgifterna rörande vapnet med licensen skrivs ner. Det vi däremot ska göra det är bedöma värdet och en bevakning. Och bevakning, vad betyder det? Bevakningen det är ett minimipris som inte går under. Och vi kan ta ett exempel. Vi har värderat vapnet till 4-5 000 och vi har sagt 3,5 000 i bevakning. Då går vi alltså inte under 3,5 000 utan då är det så kallat återrop och då får du vapnet tillbaka. Så om ingen i auktionssalen vill bjuda över 3,5 000 så går vapnet tillbaka till mig. Till dig. Ja. Mot en viss avgift. Självklart. Ja, nu har jag lämnat in det här vapnet för försäljning till dig. Skrivit under alla papper. Och vad händer då? Vi tar och skriver en text runt vapnet. Vi gör en bedömning. Letar efter sprickor, skador. Vi provskjuter inte. Vi plockar inte isär. Och det skrivs ju då ner i den här texten runt ditt vapen. Sen tar vi fotografi. Lägger ut alltihopa på hemsidan. Och så fort vapnet finns på hemsidan, då finns vapnet även till beskådning här på företaget. Ju längre den får ligga på hemsidan, ju bättre effekt får det. Ja, och sen när det blir dags för auktion, då ska det här objektet säljas. Ja. Och så blir det förhoppningsvis sålt för en hög summa. Självklart. Våra målsättning det är ju att vi ska sälja det så dyrt som möjligt. Ju mer tjänar vi och ju mer tjänar ju framförallt du. Auktionen är avslutad och mitt objekt är förhoppningsvis sålt. Mm. Vad händer då? Det första vi gör efter auktionen det är att skriva ut försäljningssumman på hemsidan på alla objekterna. Säljarna som har sålt får en preliminär försäljningsredovisning och det får ju även de som har fått sina vapen återropade. Och sen dröjer det ett antal veckor. Köparen har ju 10 dagar på sig att betala. Men efter auktionen när jag går in på Valterborgs hemsida så ser jag ju vad varje objekt har blivit sålt för. Men ni tar ju också ut en provision. Stämmer då. Och den dras ju då av på klubbat bud. Ja, men jag lämnar in det här vapnet. Då lämnar in licensen också. Hjälper ni mig med hela licensförfarandet? Så fort vapnet är sålt så har polisen din avanmälan. Polisen meddelar inte vad licensen har gått och att de har registrerat ditt vapen. Utan spara inlämningskvittot. Det är tips.